I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Livets Gud, för oss till brunnar med levande vatten och var för oss en källa som ger liv i överflöd. I Jesu namn. Amen. Läsning från profeten Jesaja. Kom alla ni som törstar, kom hit och få vatten. Kom, även om ni inte har pengar. Förse er med säd så att ni får äta. Kom och få säd utan pengar, vin och mjölk utan att betala. Varför lägger ni pengar på det som inte är bröd? Er lön på sådant som inte mättar. Lyssna till mig så får ni äta gott och njuta feta rätter. Kom till mig och hör noga på. Lyssna så får ni liv. Jag sluter ett evigt förbund med er. Den nåd jag visat David ska bestå. Honom gjorde jag till ett vittne för folken, till furste och härskare över dem. Andra söndagen efter 13 jul har temat livets källa. Temat går igen i de olika läsningarna. Bland evangelierna har vi bröllopet i Kana när Jesus förvandlar vatten till vin. Och vi har mötet mellan Jesus och den samariska kvinnan vid Sykars brunn. Och här idag texten från Jesaja. En så generös text. Kom hit och drick om ni är törstiga. Och ni kan komma även om ni inte har något att betala med. En kritisk och lite uppfordrande fråga. Varför lägger ni era pengar på det som inte mättar? Kanske menar inte profeten i första hand att vi lägger pengar på något annat än mat. Kanske frågan mer har relevans om den får ställas utifrån vad som är viktigt i våra liv. Vad är det vi lägger våra resurser på? Vad är det egentligen vi behöver? Vad är det vi bygger över vår törst med? Vågar vi känna vår djupaste törst och längtan efter det som ger liv? Texten kanske kan ge oss trygghet att göra det. Det är inte vi som tjatar efter att få det som släcker vår törst. Det är Gud själv som genom profeten säger, kom, jag finns här. Det finns något för dig att hämta. Jag vill leda dig till källor där det finns liv. Här i altaret i Lunds domkyrkas krypta finns någonting som påminner oss om livets källa. Det är ett alldeles nytt konstverk eller liturgiskt bruksföremål, hur man nu vill se det, som är placerat i det äldsta altaret här i kryptan. En konstglasskiva av konstnären Erika Lagerbjälke. Skivan döljer en tidigare relikgömma och den har formen av en vattenvirvel. Altaret är ju invigt i Johannes döparen och man kan tänka att virveln är spåren av hans hand när han lyfte upp vattnet från floden Jordan och döpte människorna där. Men virveln i vårt altare påminner också om att här finns en källa. Här finns liv att hämta. Kom, alla ni som hungrar och törstar. Jag är redan här, säger Gud. Beredd att möta din törst och din djupaste längtan. Låt oss be. Allsmäktige Gud, du har en sådan omsorg om varje människa som frågade du blott efter henne ensam. Och en sådan omsorg om alla som vore det blott en enda. Jag ser att somliga ting förgås och att andra kommer i deras ställe. Men du förgås aldrig, min Gud och Fader. Dig vill jag därför anförtro allt vad jag har tagit emot från dig. Då ska jag inte förlora. Du ger beständig och säker trygghet. Ty du och Gud har skapat mig till dig. Och mitt hjärta är oroligt till dess det finner ro i dig. Amen.
Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Herren välsigne er och bevara er för allt ont, och före er till det eviga livet. Amen.